Denna berättelse har sitt ursprung från Skottland och från det kända slottet Edinburgh Castle. Det har sina anor redan från 1100-talet och är byggt på en klippa som är en 350 miljoner år gammal utdöd vulkan. Det finns många myter och sägner om slottet, som det gör med de flesta slott. Men här är en av de mest välkända. I många år hade det ryktats om att det finns en hemlig underjordisk gång som gick ifrån slottet i Edinburgh ner till byn. Många trodde att detta bara var en myt och det hela glömdes bort ganska snart. När man under en vägreparation av en slump grävde fram mynningen till en underjordisk gång trodde man genast att det var gången som det hade pratats om i flera decennier. För att verkligen kunna konstatera att gången ledde upp till slottet bestämde man sig för att undersöka det. En person skulle gå i gången och spela på sin säckpipa. Om man inte kunde komma längre eller om gången var slut skulle han sluta att spela. De två andra männen skulle följa ljudet ovanifrån. Mannen gick in i gången och började spela på sin säckpipa och ljudet kom allt närmare slottet. Med cirka 10 meter från slottet slutade han att spela och de två andra männen antog att gången hade rasat ihop och slutat där. De begav sig till ingången av gången och väntade på mannen som hade spelat säckpipa. Tiden gick och mannen kom inte tillbaka och därför bestämde de sig för att gå in och leta efter honom. Ingen ville gå in själv så det fick bli de båda som skulle leta. De gick in i gången men hejdade sig efter 10 meter. Gången gick inte längre. Den var blockerad av sand. Något mer från säckpipemannen hörde man aldrig igen. Mitt namn är Patrik Jönsson och du är rysligt välkommen till Spökwebbens podd. Du lyssnade precis på Slottstunneln i Edinburgh, en berättelse som du troligtvis kommer att få ta del av vid ett besök i denna skotska huvudstad. Både Skottland och England hyser många mer eller mindre kända påstådda hemsökta platser. I vårt första avsnitt kommer vi att göra ett djupdyk ner i spökwebbens över 20 år gamla arkiv med spökberättelser som är inskickade av personer i vårt avlånga land, från norr till söder. Stäng dina ögon och följ med oss in till den andra sidan, dit vi inte alltid kan se, men som ibland kommer oss påtagligt nära. Den vita damen. Inskickad av Magdalena. Det här har min farbror berättat för mig. Det hände hans kompis, den person som spökena antagligen tycker bäst om. Han arbetade en gång på Ekenäs slott. Folk sa att det spökade på slottet. Men han ville ändå pröva på att sova där en natt i Vita fruns sovrum där det ryktas att hon går igen. Sent på kvällen la han sig ner trött på soffan. Han hade hela dagen försökt att få igång klockan i tornet, men den hade inte börjat slå. Dessutom hade tagit upp förslaget på att flytta tavlan på Hönsagumman till något museum. Hönsagumman var en gumma som räddade slottet från ryssarna i början på 1700-talet och sägs nu vaka över alla som stiger in i slottet. Förslaget att flytta på tavlan blev emellertid nedröstat. Mannen i Vita fruns sovrum drog täcket över sig och försökte somna. Men det gick inte. Han hade hela tiden en konstig känsla i kroppen. Han vred och vände på sig men kom aldrig riktigt till ro.
Han kollade oroligt omkring sig för att därefter titta ut i korridoren. Det var då han skymtade en vit dam. Han satte sig hastigt upp i soffan och började långsamt trava ut i korridoren. Den vita damen tycktes ha försvunnit i tomma intet. "Är det någon där?" ropade han. Han hörde endast vinden som tjöt i fönsterna till svar. Han kallsvettades och satte sig på soffan igen. När han gjorde det kändes det som om någon pustade och andades honom i nacken. Han ställde sig fort upp igen och sprang ner för trapporna till utgången. Där hängde som vanligt tavlan på hönsagumman. Men hennes vanliga leende var utbytt mot ett flin som verkade säga: "Det var jag som räddade slottet. Om ni flyttar på mig kommer det brinna ner, för jag är skyddshelgonet." Det var precis som vaktmästaren hade berättat att det var. Att om man flyttade på tavlan skulle slottet brinna ner, eftersom det en gång hade varit hönsagumman som räddat det. Han gick till grannarna som bodde i närheten för att sova där. Han somnade fort men vaknade lika snabbt igen. Klockan i tornet slog 12:30. Det värsta var att han visste att den inte kunde gå igång. Var den här natten gastarna på Ekenäs slotts natt? Vem vet? Han berättade händelserna för sina vänner och aldrig mer vill han sova där igen. Döden på besök, inskickad av Rickard. Denna historia, tro det eller ej, är sann. Det var dagen före nyårsafton och jag hade varit inne i Örebro hos ett par kompisar. Vi hade suttit och druckit några öl på en pizzeria. Vid 23-tiden på kvällen fick jag skjuts hem till Kumla. Jag kom dock inte ända hem utan skulle gå en bit. På vägen hem träffade jag på en kompis som heter Daniel. Han hade varit på fest och var på bra humör, så vi beslöt oss för att fortsätta kvällen hemma hos mig med lite gitarrspel och öl. Hemma i min lägenhet satt vi och spelade och pratade till sent in på natten. Daniel somnade till slut i soffan och jag i sängen. Detta var en etta jag bodde i, så vi var i samma rum. Tidigt på morgonen den 31 december år 1999 så vaknade jag av att en gubbe stod i rummet och tittade på Daniel i soffan. Jag minns inte om jag sa något eller vad jag tänkte, men jag förstod på något sätt efteråt att det var döden som stod där. Jag satte mig upp och då vände han och gick ut i köket varpå jag följde efter, men han var försvunnen. Jag väckte direkt därefter Daniel och sa att döden hade varit där. Jag minns tydligt att jag sa till Daniel att döden hade kommit för honom, men att jag sa att han hade kommit fel eller något. Det tedde sig senare i dagsljus som vanliga fylledrömmar och jag glömde bort det inträffade efter ett tag. Den 1 april år 2000 körde Daniel och 3 av hans kompisar av vägen utanför Kumla. Daniel flög ut genom fönstret och slog i en sten. Han avled en vecka senare då andra klarade sig med en bruten arm och föraren fick ha korsett i ett halvår. Jag kom inte att tänka på detta med döden förrän ett halvår senare. Jag har funderat mycket på detta sedan dess. Ibland tror jag att allt var en dröm, men vem vet? Jag har av en kompis mamma fått bekräftat att jag berättade om detta för henne på morgonen. Jag ringde alltså henne på morgonen och sa vad som hade hänt och vi pratade en stund. Därför vet jag att det har hänt. Men om det var en dröm eller inte, det hade jag trott om inte min vän Daniel tragiskt nog hade omkommit i olyckan. Kalla vindpustar, inskickad av Anonym. Jag har länge varit intresserad av paranormala saker. Detta har jag varit sedan jag var liten och tyckte se min döda farfar som gick igen. Visserligen var jag så pass liten att farmors reaktioner av oro och en sträng förbjudan av att gå in i ett rum där farfar satt inte påverkade mig nämnvärt. Sedan att mina föräldrar skulle bli ägare till ett så kallat spökhus var en annan sak. Det är detta hus som jag ska berätta om nu.
Huset var gammalt, en före detta timrad liten stuga som byggdes på sent 1800-tal. Huset har därefter renoverats och byggts till varefter ägarna kommit och gått. Men efter den senaste ägaren innan mina morföräldrar bodde där och som sedan i sin tur gav huset till min mor och hennes syster har huset varit lite ruggigt. Kalla vindpustar av att någon går förbi, steg på övervåningen när ingen är där och så vidare. Som liten tyckte jag att allt detta var skrämmande och vägrade att sova i ett eget rum när vi övernattade i huset. När jag också upptäckte att det inte bara var jag som hade dessa upplevelser utan även min kusin, mina föräldrar och mina bröder, så blev jag inte direkt lugnare. Min mamma brukade skämta om att det var husets förra ägarinna som fortfarande var kvar och såg till huset. Men när vi senare renoverade hela huset hittade vi gamla ben i den gamla eldplatsen, antagligen från djur som människorna hade ätit. Det som var mest konstigt var att fenomenen aldrig uppträdde om man var mer än 2 personer i huset. Vi är även ägare av katter som har en liten del i denna historia. Dessa kalla vindpustar som jag förut berättade om kunde katterna se. Katterna kunde följa något med blicken, precis som om någon går förbi, men ingen var där. Detta gjorde att ingen i familjen, inte ens min far, ville vara helt ensam i huset utan katter inomhus. Idag kan man ibland fortfarande höra steg på övervåningen och att någon kommer in genom ytterdörren. Glimrande restaurang inskickad av Fredrik. Följande hände i juli 1995, Manchester i England. Jag och en kompis var ute och reste med tåg i England och Skottland när vi ganska sent på eftermiddagen kom till Manchester. Vi sökte upp ett bed and breakfast och eftersom det inte fanns något ledigt dubbelrum fick vi varsitt enkelrum som turligt nog låg vägg i vägg med varandra. Vi gjorde inte mycket mer denna kväll än att gå ut och äta och tog sedan en öl i hotellbaren och gjorde upp planer för morgondagen. Vi var trötta efter en lång dag med tåg så vi gick upp till våra rum och gick till sängs ungefär vid 23-tiden. Jag somnade nästan direkt och efter ett par timmar vaknade jag helt plötsligt av att rummet var helt ljust trots att ingen lampa var tänd. Ljuset var mycket starkt, nästan bländande och bara någon sekund senare fick jag mycket stark känsla av att jag måste gå upp och titta ut genom fönstret. Jag vet inte varför, men det var som att jag drevs av något okänt eller undermedvetet. Men jag gick upp och satte kurs mot fönstret i sakta mak hörde jag musik som lät som folkmusik och sorl från människor. Jag fick en stark känsla av att jag var i en fullsatt restaurang eller pub. Jag kunde också höra klirr från glas och bestick. Däremot såg jag ingenting utan famlade bara fram i ljuset. Jag kom fram till fönstret och i samma ögonblick som jag öppnade persiennen och tittade ut så blev allt kolsvart och alla ljud tystnade. Allt var som normalt igen med andra ord. Jag gick och la mig i sängen igen och efter bara 10 minuter till min förvåning somnade jag nästan direkt trots upplevelsen hade varit så stark. Konstigt nog var jag aldrig direkt rädd trots att det hade känts hotfullt och skrämmande realistiskt. På morgonen möttes vi och gick ner för att äta frukost. Rädd för vad han skulle tro att jag hade blivit helt knäpp så sa jag att jag hade haft en mycket märklig och realistisk dröm. Jag började förklara och nästan direkt började han fylla i ord i mina meningar. Precis allt detta som hade hänt mig hade han också upplevt, fast vi inte ens hade varit i samma rum. Jag trodde verkligen att allt detta hade hänt innan han berättade för mig, men det blev som ett bevis för mig att det verkligen hade ägt rum. Min kompis har alltid varit skeptisk, men hans uppfattning ändrades ganska mycket efter detta. Du har lyssnat på det första avsnittet av Spökwebbens podd. Om du har en upplevelse eller en berättelse är du välkommen att skicka in den till oss på www.spookwebben.se eller på vår Facebook-kanal där vi heter Spökwebben. Och nu önskar vi dig en riktigt ryslig dag.